Ja, när jag säger Så som i himlen så var det faktiskt en av de mest sedda svenska filmerna någonsin. En berättelse om den lilla kyrkokören som gick rakt in i våra hjärtan. Nu, ungefär 11 år senare, så tar regissören Kai Pollak nya tag. Uppföljaren heter Så och på jorden. Jag var sådan i veckan. Det var lite en känslomässig berg- och dalbana, måste jag säga. Där Frida Hallgren i huvudrollen som Lena nu tar över kyrkokören efter att körledaren då Daniel, hennes stora kärlek, har gått bort. Jag säger välkomna hit, Frida. Tack. Och Kai. Tack så mycket. Jag kröp ner den där biofåtöljen i veckan. Det var riktigt härligt att sitta där och bara vara med om den här upp- och neråkningen hela tiden. Men Kai, alltså, förra filmen var ju en sån otrolig succé. Mm. Och så vågar du dig på en uppföljare. Mm. Det är ju ett risktagande. Eller? Det är ett risktagande. Klart att jag tvekade länge. Gjorde jag ju. Men ändå så kom lusten att berätta. Jobba med Frida igen och också ge prästen i den förra filmen en chans att resa sig. Mm. Så det tog över. Ja. Han var värdig helt enkelt. Han var värdig. Ja. Som har ganska rejäla alkoholproblem och nere på 9 nästan. Nockad. Han var väl nere på 10 tycker jag. Men han får en möjlighet och det tycker jag är skönt. Den tar han ju också får man säga, eller hur? Ja, han tar chansen. Ja. Ja. Frida, vad tror du det är? Alltså framförallt, alltså facit har vi bara vad det gäller Så som i himlen. Snart får vi väl Så på jorden med facit. Men vad är det tror du som gör att vi svenskar verkligen bara tog den där filmen och till våra hjärtan på något sätt? Ja, men jag tror att det är att vi blåser på. Alltså, dels att vi tar upp stora ämnen som berör många. Kärlek, gemenskap, jantelagen, alla de här sakerna som är ganska allmänmänskliga. Och gör det på ett stort, kanske lite amerikanskt sätt. Alltså, det är mycket känslor, det ska bränna, men det är samtidigt bra skådespeleri och liksom tyngd i. Mm. Det här är ju då, om vi pratar lite grann om uppföljaren, vi möter ju då Lena, du verkligen spelar med känslan utanpå kroppen kan man säga. Du tar över då till slut kyrkokören. Inuti kroppen brukar jag säga. Ja. Kommer inifrån. Ja, det gör det ju såklart, men man kan nästan ta på hur du känner du i alla fall genom, med bioduken där. Till slut så beslutar du dig för att ta över den här kyrkokören, din stora kärlek. Daniel har ju gått bort som spelas av Mikael Nyqvist, den kända dirigenten och körledaren. Men du möter som sagt mycket motstånd och du möter också mycket kärlek. Och den här byprästen, då, den försupne Stig som du framhöll här också, Kai. Han våndar så lite. Han vill ju att du ska komma in där och få massorna eldade. Mm, liksom. Mm. Vi ska höra ett litet klipp här hur det kan se ut när du sätter igång. Ja. Tänk om vi skulle ta bort bänkarna. Ta bort bänkarna? Det går ju inte. Ta honom. Jag måste på toa. Alltså, du är inte klok. Du är dina plötsliga impulser. Ja, jag litar på dem. Alltså, den kom ju lite plötsligt. Det gjorde den. Kommer alltid på frågan. Det här är en kyrka. Kyrkbänkar kan inte tas bort. De har alltid funnits. Ja, men just därför är det kanske dags. Folk har suttit tillräckligt länge. De har suttit färdigt. Det här är löjligt. Du är inte klok. Men jag känner på mig att det kommer bli bra. Nej. Det är inte naturligt att sitta uppradad i bänkar. Tänk om du har glömt av vad som är naturligt, Stig. Och när jag säger det till dig så förstår du det inte. Ja, det är mycket, mycket bra scen tycker jag. Kai, det här med att då vilja ta bort bänkarna i kyrkan, vad ville du säga med det? Ja, det är ganska symbolisk handling onekligen, va? Men om man säger att bänkar, hon säger ju det också, alltså bänkar, där sitter man och ser bara nackar. Ja. Ser på dig han där framme och så Jesus på korset. Vem blir glad av det, säger hon. Alltså bänkar står för jag talar och ni lyssnar. Mm. Men hon inför ju faktiskt, hon lyckas ju ta bort bänkarna. Och det sker mirakel tack vare det. Och hon inför att folk sitter i cirkel. Ja. Det är ju symboliskt men otroligt fantastiskt. Jag älskar det alltså. Ja.
Frida, hur är det att jobba med Kai förresten? Han pratar ju mycket, man märker ju att han är mycket tankar liksom. Ja, och jag har ju också jättemycket tankar. Ja. Och det är det som är så häftigt. Vi möts i de här tankarna och känslor och skrattar och gråter och bråkar och skriker på bästa Almodovar-vis. Ja. Ja, men det är nog, det har jag inte tänkt på. Men som sagt, det här upp och ner och skratt och gråt och känslor, det är lite Almodovar faktiskt. Ja. Kai, du beskrev ert första möte som fläsket i stekpannan. Det låter lite brutalt, men du får berätta. Jag såg Frida på Stadsteatern i en pjäs med hon hade, alltså det var bara två roller. Hon var spelade en ung tonårstjej. Mm. Och jag hade aldrig sett något liknande. Jag liksom håret bara riste sig. Det var total äktigt hela tiden. Det är som jag säger, fläsket i stekpannan. Och jag kände, här är hon. Och sen träffades vi en gång och pang. Ingen profil. Nej, det var ingenting. Jag var helt säker, här är hon. Och det har jag ju inte ångrat. Nej. Frida, det här med jantelagen som berörs mycket också. Du ska inte tro att du är någonting och sådär. Det är ju någonting som jag tror att många svenskar kan relatera till. Jag tror det är kanske en av anledningarna också till att de här filmerna är så, framförallt den första än så länge, älskade. Att man vågar ta tag i de här problemen. Har du själv mött sånt där genom åren? Men nu är du ju känd skådespelare, ska jag säga. Har du själv blivit liksom att någon... Ja, men massor. Jag tycker det hela tiden. Ja. Jag tycker vi är alldeles för mycket så i Sverige, verkligen. Det märker man hela tiden. Om man sticker ut hakan och säger att man är någonting eller jag är väldigt nöjd med min prestation eller så. Jag märker direkt att folk blir jätteprovocerade. Jag kan förstå det också på ett sätt. Men samtidigt så känner jag att när man känner det 100%, då är det ju fantastiskt att då ska man säga det, tycker jag. Så att det sprider sig liksom värme och glädje och alltså styrka. Vi behöver vara starka. Det händer så mycket skit i världen. Så vi behöver vara liksom starka och kunna säga, nej, jag tar hand om det här, eller jag sköter det här, eller... Men klart. Alltså att gå med tanken, du ska inte tro att du är något. Det är ju inte klokt. För det första är den inte sann, och varje människa ska gå, tycker jag, du ska kunna klara av att gå med tanken, jag är någon. Mm. Alltså, så, vi pratade just om innan, Zlatan, han har inte någon jantelag. Nej, det är därför vi älskar honom. Precis. Han, jag är någon, och jag är bra på detta, och varje människa är ju bra på någonting. Mm. Så, ja, det är dags att tvätta bort den där tanken. Vi ska ta och titta på ett, jag kallar det för janteklipp. När du möter en, ska vi säga, en skolad musiker och dirigent som först ska få sätta upp en musikal eller en opera i kyrkan då, och han tycker inte du ska göra det. Vi ska se hur det ser ut. Mm. Jag behandlar alltid människor med respekt. Åh, vad du ljuger, Brenna. Precis som du alltid har gjort, då är det precis lika. Nej, vänta lite. Nej, dra inte upp det där. Vet du vad, jag kan inte hjälpa att du blåste upp det. Unga tjejer kan nog göra det. Men det var inte något allvarligt för mig. Du var här och ligga med, men mer än så var det inte. Jag blev med barn! Du övertalade mig att göra abort! Du körde mig till lasarettet! Du lovade att du skulle sitta i den där soffan där ute när jag kom ut, men du gjorde inte det. Den jävla soffan var tom! Nej, nu ska du lyssna på mig. Håll käften! Vet du vad, jag var 16 år. Jag fick åka den där 18 milen på den jävla bussen ensam tillbaka, satt och grina och blödde. Och sen nekade du till allt. Mm. Och sen orkade du inte se mig. Ja, det är en stark scen det också. Jag vet att det var ganska jobbigt att spela in den här filmen stundtals för dig. Ja, men det blir ju, alltså, samtidigt så är det roligaste man kan göra som skådespelare. Alltså, när jag läste det här manuset och bara kände så här, wow, ska jag få göra det och det? Och, nej, det är inte klokt, ska hon göra det också? Det ska hon också få göra. Det är ju en jättelycka som skådespelare. Men samtidigt så är det klart att, jag menar, jag var med nästan varenda inspelningsdag och jag drev och ledde kören och allt sånt där och hade alla de här starka känsloyttringarna. Det är klart att man blir trött. Men man blir också fylld av att ta den platsen. Jag tänkte så här ibland när jag såg det att ibland, alltså, vi pratade lite om risk innan att göra en uppföljare, men att då blanda så mycket högt och lågt i känslor, att publiken måste ju hänga med också. Det får inte bli, det här är ju mycket så att säga, men ja, det är mycket. Det har du tänkt att det kanske är för mycket? Jag älskar själv när det är mycket. Ja. Jag älskar filmen själv. Och jag får ju mejl och sms nu och så vidare. Folk älskar filmen. Vi älskar den och grät och skrattade oss igenom filmen.
Och då känner jag att vi har lyckats. Det är ungefär som på så som himlen. Mm. Jag tycker alltid man kan alltid prata nivåer. Liksom. Mm. Men det är, jag tror också att det är en anledning är att vi tar i på det här sättet. Mm. Det är också en av anledningarna, tror jag, att det liksom går ut. Mm. Men också att folk fjärmar sig. Så är det ju alltid. Ja. Det är... Men jag tänkte på det jag läst hittills recensionsmässigt, så är det en del alltså, verkligen öppna armar och en del tycker nej. Det här var för mycket. Ja, liksom. Det är riktigt. Men så var det väl så som himlen också. Det är bara att vänta på det, att så är det. Och det är bara att glädja sig åt alla andra som älskar det. Ja. Men det kanske är då att man har, alltså att, hur man hanterar mycket, så att säga. Ja, det kan, det tror jag. Det kan ju ligga något i det, va? Ja. Mm. Ja, det är möjligt. Ibland kanske man går för mycket i Sverige. Det är möjligt. Jag tänkte just det då. Ska vi spännande se hur den går utomlands. Ja. Där de är mer vana vid starkare känslor. Ja, inte i alla länder visserligen, men... Nej. Nej, jag tycker det är coolt att du kutar på. Du med, framförallt du framför kameran. Liksom. Det är kul. Och det känns också att ni har ett spännande, kul gäng som spelar. Det känns att det är en stämning där som jag tycker känns äkta på något sätt. Ja. I kyrkan där. Och när ni, de här konstiga samlingarna med folk bara så går nästan som det är väckelsemöte i kyrkan. Ja, när de bara går omkring i höga folk. Ja, men det ska man ju verkligen säga också. Det är en fantastisk ensemble bakom och vi är väldigt mycket tillsammans. Och det är en lång inspelningsperiod. Och vi bor tillsammans. Det blir ju väldigt intimt också när man ska spela alla de här sakerna som vi gör och gå över sina egna hinder och sånt där. Liksom. Så att, det ska man också säga att alla bidrar till den här stämningen som är. Ja, det var jättehärligt att ha er här. Lycka till nu med allt.